Det jag delar med mig av till min omvärld är kärlek i alla olika former, men speciellt med kameran som ett verktyg för att stärka fler unga kvinnor att våga älska sig själva och våga följa sina drömmar. Jag driver en ideell förening som utbildar just unga kvinnor och icke-binära i normkritiskt foto. Alltså hur de som konsumenter av bild får in budskap, men hur de också som producenter kan förmedla sina budskap. Och det gör jag också i en förening och i min byrå. Det jag vill att tjejerna ska ta med sig från vår kurs är att de ska känna att de har en röst. Jag vill också att de ska känna att det finns en plats de kan komma till där de kan känna sig trygga, där de kan få vara sig själva, där de kan få utforska sina drömmar, sina visioner tillsammans med andra, och att de också blir mer medvetna producenter och konsumenter av bild.